Vad är ni? Har ni fastnat i telefonen? Åh, oh, det är YouTube. Okej, okay. Jag älskar YouTube. Ser du mig här borta? Nej. Ser du mig här borta? Nej. Jag ska bara gå på toa. Hej då. Det är mörkt här inne. Men var finns lampa? Åh, här. Bye bye. Ses när jag är klar på toalettjäveln. Hej då. Jag kan sluta trappa i duschen. Hej då. Jag bor här, fattar ni det? Och jag har lite korkat huvud. Och snälla prenumerera på den här, på min kanal. På min kanal. Snälla prenumerera. Okay. Lukas Nio, bästa youtubers, okej? Okay? Bra. Det är kanalen. Bye bye!